Bröderna Palm i träningsspel här igen. Johan. Jag får stryk alla matcher hittills. Jocke har en seger och en förlust mot mig och en seger mot Johan tidigare. Nu följer jag. Det är två gamla badmintonspelare. Det syns lite på spelet. Det blir mycket handled och så i pressade lägen lyfter man högt bollen ofta. GM Palm här börjar sakta komma in i det, men Jocke höjde nivån mot mig där. Fick stryk först, den vann andra klart. Tar ett tag att komma in i spelet lite grann. Turerna behöver man sätta om man ska gå långt i turneringen. Ja, det är bra spel förutom att han slår ut tror jag sista. Bra boll där.